Jag är Greta Gris. Det här är min bror George. Det här är mamma Gris. Och det här är pappa Gris. Greta Gris. Hicka. Greta, George, mamma och pappa äter frukost. Det är en varm och solig dag. Greta och George är ivriga för att komma ut i trädgården och leka. Mamma, får vi gå ut och leka? Ni får gå ut och leka när ni har ätit färdigt er frukost. George, drick inte juicen så snabbt. George drack sin juice alldeles för snabbt och nu har han fått hicka. Kan vi gå ut och leka nu, mamma? Inte nu när George har hicka. Men George hicka är borta, mamma. Eller hur, George? Okej, ni kan gå ut och leka. Bara du tar hand om George. Greta och George tycker om att leka i trädgården. George, om jag kastar bollen så ska du försöka fånga den. George, sluta upp och hicka. George! Nu får du kasta bollen till mig så ska jag försöka fånga den. George! Oj då, George hicka förstör leken. George, jag vet hur man botar hicka. Gör bara som jag säger. Massera först ditt huvud och sen din mage. Bra! Nu är din hicka borta. Gretas hickkur fungerade inte. George, du gjorde allting fel. Jag vet en till kur mot hicka. Först ska du hoppa upp och ner 3 gånger på 1 ben. Sen ska du flaxa med armarna upp och ner och sticka ut tungan. Och sen blundar och snurrar snabbt runt 3 gånger. Gretas andra hickkur fungerade inte heller. George har fortfarande hicka. Jag vet! För att bota hicka måste man skrämma den sjuka grisen ordentligt. George, nu ska jag skrämma dig. Men tänk på att det bara är för vi ska få bort din hicka. Kom ihåg, jag ska skrämma dig på låtsas. Greta, du får inte vara så tuff när du leker med George. Han är så liten. Förlåt, mamma. Jag skulle bara försöka få bort George hicka. George hicka är borta. Här kommer pappa Gris med 2 stora glas juice. George, om du dricker för snabbt så kommer du få hicka igen. Jag är inte så liten som George, så jag kan dricka juice så fort som jag vill. Ha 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 ha